God morgon på er allesammans, Linus här och hjärtligt välkomna ska ni vara till Helsingborg central. Idag ska jag be mig ut på en tågresa som jag ju brukar göra. Och du undrar ni säkert, var bär av idag? Jo, jag tänkte ta Öresundståget upp till Halmstad. Bra början. Sen därifrån så fortsätter vi inåt landet mot Jönköping med ett tågbyte i Vaggeryd på vägen. Halmstad ner får järnväg då ut till Vaggeryd och sen så vidare på den andra banan då upp till Jönköping. Jag vet faktiskt inte riktigt om den har något speciellt namn den banan. Hur som helst är det ju fint att åka där. Sen från Jönköping tar vi Krösatåget ner till Alvesta. Sen om det blir en X11 eller X14. Hoppas på X14 för jag har aldrig åkt den innan. Och sen tar vi Öresundståg från Alvesta och ner till Lund och sen vidare hem. Beräknas vi vara tillbaka kring 6-tiden ikväll. Klockan är snart 8:45 på morgonen. Men jag tänker att ni får hänga med, så åker vi. Bytet till Halmstad avklarat och det gick utan problem. Så nu är vår resa mot Jönköping påbörjad. Vi har åkt ungefär i 20 minuter skulle jag tro. Så vi har väl ungefär 1:40 kvar till vi är framme i Vaggeryd där det är dags att byta tåg. Oj, får jag rätta till när nu svänger tåget så då hänger min gimbal med i svängarna. Men jättetrevlig bana alltid att åka detta, oavsett om det är på vintern eller på sommaren eller när det är. Går ju väldigt djupa skogar och allt sånt, så det är väldigt mysigt också att åka. Sen att det är dieseldrivna tåg gör ju att den känns lite mer gammeldags också. Även om tågen faktiskt
skönaste av alla så här lokaltåg. Hur som helst, jag tänker att ni ska få se ut lite genom lite. Jag tänker att ni ska få se ut genom fönstret lite. Och sen få se lite in i tåget också. Det är inte jättemycket folk så jag tror jag kan filma en del här. Så hörs vi när vi är framme i Vaggeryd eller på nästa tåg. Kryssartåg här i Vaggeryd och det går väl om 10 minuter ungefär. Jag valde att sätta mig lite mer i mitten av tåget den här gången. Förra gången satt jag längst bak och problemet när man sitter där på de här dieseltågen är att det är precis ovanför där motorn och allting är. Vilket gör att det låter väldigt, väldigt mycket. Och det märkte jag framförallt när jag pratade innan så att min mikrofon är lite sämre på att ta ut min röst då. Den tar mer bakgrundsljud. Jag har ju en ny mikrofon och jag har ju inte den här gamla myggan som jag hade innan utan jag har ju en större mikrofon som sitter på gimbalen istället. Vilket är väldigt fördel tycker jag, men problemet blir att den tar ut mer bakgrundsljud. Men jag hoppas att det ska bli lite bättre nu. Just nu är det ju står ju still så nu hörs det ju jättebra. Nu hörs det ju ingenting från tåget nästan. I alla fall, jag tänkte käka lite lunch nu för jag börjar bli rätt hungrig. Så ni får väl kolla ut genom fönstret lite så länge kanske. Vi lämnar som sagt Vaggeryd om ungefär 10 minuter. Så syns vi sen uppe i Jönköping. Så, då är vi på ett litet ställe som heter Månsarp. Så vi är inte i Jönköping ännu. Och du undrar nu säkert varför har jag klivit av här? Jo, ett tåg har havererat på banan upp till Jönköping och blockerar hela vägen så att all tågtrafik stoppades. Så det kommer bli buss istället upp till Jönköping. Lite tråkigt, men sen samtidigt så har jag åkt den här banan en gång innan och det kommer komma fler tillfällen så att det finns väl värre saker om det.
Jag är dock lite mer orolig för min anslutning till Alvesta sen i Jönköping, så vi får se hur den går. Om inte annat så får jag ta nästa tåg och försöka lösa med biljetter och sånt där. Hur som helst, vi ses när vi är i Jönköping och så får vi se hur vi tar oss vidare.